Om du aldrig har strött kanel på toalettpappret förut bör du definitivt prova det, för fördelarna är helt enkelt enorma. Men det fungerar på ett helt annat sätt än du kanske tror. För det första behöver du lite toalettpapper. Jag tar 4 pappersark som jag sen lägger ovanpå varandra 2 gånger. Sen har jag längden av 2 ark som du kan se här, lägger dem i sidled framför mig och rullar långsamt upp dem. Jag gör detta tills jag har gjort en rulle så här. Nu vrider jag den här rullen riktigt fint mellan fingrarna så att den inte bara öppnar sig igen utan förblir exakt som du kan se här hos mig. Det var det första steget. I det andra steget behöver vi nu en liten skål. Vi ska nu ta kanelen och lägga en matsked av kanelen i vår skål. Vi behöver också tandkräm. Lägg bara till en liten mängd tandkräm i skålen och börja sedan blanda de 2 tillsammans. Du bör sluta med en pasta som inte är för rinnande, men inte heller för torr. Om den ser ut som min har du gjort allt rätt. Nu kommer toalettpappret tillbaka i spel, för vad vi ska göra nu är att smeta ut denna blandning runt toalettpappret, som du kan se i mitt fall, så att det finns ett bra lager av det överallt. När du har gjort det ska du ta en annan burk. Vi kommer att lägga till några lagerblad i den här först, eftersom det kommer att förbättra effekten, vilket jag ska berätta mer om ett ögonblick. Lägg nu i snöret, vik över det lite i toppen för att hålla det på plats och allt är klart. Nu kan du ta med den ut och tända den. Du bör dock bara tända den utomhus, den kommer inte att brinna, men sakta pyra som du kan se här. Och fördelen med detta är att myggor inte alls gillar lukten av kanel och det gör inte andra insekter heller. De kommer därför att hålla sig helt borta från dig. Förresten, känner du redan till dessa 9 nyfikna satsningar som du verkligen alltid vinner? Du kan ta reda på vilka de är och hur de kan hjälpa dig enormt i den video du tittar på nu. Klicka direkt på den.